Nu finns utbildningsprogrammet Liberal Arts vid Uppsala universitet. Ett program där du kan ta en examen i en lång rad ämnen. Till exempel arkeologi, idéhistoria, filosofi, ekonomisk historia och litteraturvetenskap. En stor skillnad jämfört med andra program är att du i Liberal Arts-programmet också får läsa en mängd tvärvetenskapliga ämnen som ger dig en gedigen bas av bildning och allmänbildning. Hela det första året studerar du i Visby. Efter det kan du välja om du vill fortsätta läsa något av de huvudämnen som finns på Gotland eller om du vill läsa din huvudinriktning i Uppsala. En av kurserna är Kunskapens klassiker. Och här får du lära dig både filosofi, idéhistoria, litteraturvetenskap och retorik. I kursen Människa och miljö hämtas perspektiv från arkeologi, biologi, hållbar utveckling och historia. Programmet vänder sig till dig som har breda intressen och som är intresserad av att pröva perspektiv från många akademiska ämnen. Och det ger dig en bredd och en bildning som du kommer att ha stor nytta av i arbetslivet. Poängen med utbildningen är inte vad du läser utan resultatet. Förmågan att tänka kritiskt och självständigt. Att kunna skriva, resonera och att vara tydlig i sin kommunikation med andra. Att vara medveten om miljö- och omvärldsfrågor. Därför är programmet också utformat för att möta framtidens snabbt förändliga arbetsmarknad. Det kommer att behövas flexibla personer som är bra på att kommunicera, bra på att argumentera och som snabbt kan sätta sig in i och lösa nya problem. Det kommer att behövas människor som är medvetna om miljön och som verkligen förstår människans historiska och nutida förhållande till sin omvärld. Mångsidigheten och en förmåga att snabbt ta till sig ny kunskap är centralt i Liberal Arts. Programmet vänder sig till en intellektuell elit och därför satsas det särskilt på att uppmärksamma varje individ. Och utbildningen ställer stora krav på dig som student. Du kommer att få arbeta intensivt med projekt som rör både historien och samtiden. Du kommer att få tala mycket inför publik och träna ditt skrivande i en rad olika genrer. Akademiskt, journalistiskt och skönlitterärt. Du kommer också ha täta kontakter med kulturlivet. Det som händer utanför seminarierummen blir minst lika viktigt som själva undervisningen. Liberal Arts-programmet ger dig också möjlighet att praktisera. Och ambitionen är att varje student ska läsa åtminstone en termin utomlands. Gärna vid något av de Liberal Arts-college som finns i Europa och i USA. Liberal Arts är en utbildning som utvecklar din karaktär och din personlighet. Här finns en stark tro på betydelsen av människans etiska, estetiska och kritiska omdöme. Välkommen till Uppsala universitet, Campus Gotland.